Välkomna till det här seminariet som alltså handlar om lönebildningen. Handlar om förutsättningarna för våra avtalsförhandlingar som ska börja den 1 januari. Och det är viktiga förutsättningar. Industrins konkurrenskraft står i centrum för det. Det är tydligt att arbetstagare och arbetsgivarsidan har väldigt olika perspektiv. Där arbetstagarna ihärdigt framhåller inflationsmålet som riktmärke för sina lönekrav. Medan vi då på arbetsgivarsidan säger att vi tycker inte att det är en relevant utgångspunkt. Vi måste titta på konkurrenskraften. Så det tror jag är en tydlig skillnad som kan bli svår att lösa upp för. Det är precis som det brukar vara. Inför avtalsrörelse så är pengarna slut och det är alltid synd om arbetsgivarna. Ibland så pratas det om att arbetsgivarna värnar om konkurrenskraften. Jag tror att den är ännu viktigare för våra medlemmar. Därför att våra medlemmar, om vi inte gör det här på ett ansvarsfullt sätt, det är de som blir av med jobben. Företagen kan alltid flytta utomlands. Så vi är oerhört måna om att vi har en konkurrenskraftig industri och det är utifrån det vi ställer våra krav också. Återigen, vi ska ha en hållbar lönebildning. Och hur får man det? Som främjar industrins konkurrenskraft. Och har vi då en hållbar lönebildning inom industrin så kommer det också gagna samhällsekonomin i stort. Ja, för det första så har vi inte riktigt samma utgångspunkter och det är väl alltid så mellan fack och arbetsgivare. Men det är viktigt att vi håller fast vid industriavtalet. Industriavtalet ska stärka industrins internationella konkurrenskraft och samtidigt skapa bra förutsättningar för jobb och löner för de anställda. Och det där är en balansgång som vi måste kunna gå varje gång. Och nu är det tufft för att den svenska industrin har tappat i konkurrenskraft de senaste åren. Omvärlden, våra konkurrenter i andra länder. Det är där vi måste mäta oss, inte här hemma.